En adress. En advokat. En affär. En afton. En apelsin. En apparat. En arbetsplats. En arm. En ask. En askkopp. En avdelning. En axel. En bagare. En bakelse. En balkong. En bana. En banan. En bandspelare. En bar. En barnskötare. En berättelse. En bil. En bild. En biljett. En blomma. En blus. En bok. En boll. En brandman. En brevlåda. En broder. En bulle. En buss. En bussförare. En butik. En båt. En bänk. En bänk. En chaufför. En check. En cigarett. En citron. En cykel. En dag. En dator. En deltagare. En diskbänk. En diskmaskin. En dotter. En dräkt. En duk. En dörr. En elefant. En elev. En expedit. En fabrik. En familj. En farfader. En farbror. En fax. En film. En fisk. En fjärrkontroll. En flaska. En flicka. En fluga. En flygplats. En fläkt. En fot. En fotboll. En fotbollsspelare. En frisör. En fru. En frukost. En frukt. En frys. En fysiker. En fågel. En fåtölj. En färg. En förmån. En förmiddag. En förälder. En gaffel. En gardin. En gata. En glass. En gran. En grönsak. En gurka. En hall. En hamn. En hand. En handduk. En handske. En hatt. En hund. En hustru. En hylla. En hållplats.
En händelse. En häst. En högtalare. En idé. En idiot. En iranier. En italienare. En jacka. En jordgubbe. En journalist. En jumper. En järnvägsstation. En kaka. En kalender. En kam. En kamera. En kamrat. En karta. En kassa. En kasse. En kassörska. En katt. En kille. En kiosk. En kjol. En klocka. En klädhängare. En klänning. En kniv. En ko. En kokbok. En kompis. En kopp. En kostym. En krona. En kropp. En kudde. En kund. En kusin. En kvinna. En källare. En lampa. En lapp. En leksak. En lucka. En lunch. En låda. En lägenhet. En läkare. En lärare. En läxa. En lök. En madrass. En maka. En make. En mamma. En man. En maskin. En matta. En medicin. En mekaniker. En mening. En minut. En moder. En morbror. En morgon. En morot. En moster. En mossa. En mum. En mun. En musiker. En målare. En månad. En människa. En möbel. En mössa. En nagel. En natt. En nyckel. En ort. En odling. En pappa. En paprika. En peng. En penna. En pennvässare. En person. En personuppgift. En pipa. En plånbok. En pojke. En polis. En post. En påse. En påve. En pärm.
En rad. En radar. En radio. En rand. En ring. En räkning. En sak. En sand. En servitris. En servitör. En sida. En signal. En sjöman. En sked. En skillnad. En sko. En skog. En skola. En skomakare. En skådespelare. En släkting. En soffa. En sol. En somalier. En sommar. En son. En soppa. En spegel. En spis. En stad. En station. En stol. En strand. En strumpa. En svärson. En syster. En säng. En tabell. En tand. En tandläkare. En tandborste. En tandkräm. En tanke. En tavla. En taxichaufför. En te. En teater. En telefon. En TV. En text. En tid. En tidning. En timme. En tjej. En toalettstol. En tomat. En tomte. En torktumlare. En trappa. En triangel. En tröja. En tulpan. En turist. En tvål. En tvättmaskin. En tvättstuga. En tå. En tårta. En tändare. En vara. En vecka. En verkstad. En video. En villa. En vinter. En våning. En vår. En vårdcentral. En vägg. En vän. En väska. En yta. En yxa. En yoghurt. En åker. En årsbok. En åklagare. En ångest. En älg. En ägare. En älskare. En äktenskap. En ökning. En övning. En önskan. Ett ansikte. Ett apotek. Ett arbete. Ett armband. Ett askfat.
Ett badkar. Ett badrum. Ett barn. Ett ben. Ett berg. Ett besök. Ett bibliotek. Ett bilmärke. Ett berg. Ett block. Ett bord. Ett brev. Ett bröd. Ett bälte. Ett checkhäfte. Ett dagis. Ett datum. Ett element. Ett exempel. Ett familjehus. Ett foto. Ett frimärke. Ett fängelse. Ett fönster. Ett glas. Ett golv. Ett guld. Ett hallon. Ett halsband. Ett hav. Ett hem. Ett hjärta. Ett hus. Ett huvud. Ett hårstrå. Ett hår. Ett häfte. Ett intresse. Ett jobb. Ett café. Ett kapitel. Ett kylskåp. Ett knä. Ett konto. Ett kvitto. Ett kök. Ett land. Ett lexikon. Ett meddelande. Ett namn. Ett nummer. Ett område. Ett ord. Ett paket. Ett papper. Ett par. Ett pass. Ett piano. Ett plommon. Ett porto. Ett pris. Ett problem. Ett program. Ett päron. Ett rum. Ett ris. Ett salt. Ett samtal. Ett shampoo. Ett schema. Ett skåp. Ett skäl. Ett snöre. Ett sovrum. Ett spel. Ett ställe. Ett suddgummi. Ett svar. Ett syskon. Ett system. Ett tak. Ett toalettpapper. Ett torg. Ett torkskåp. Ett träd. Ett tuggummi. Ett tvättställ. Ett tyg. Ett tåg. Ett täcke.
Ett universitet. Ett vardagsrum. Ett vatten. Ett väder. Ett yttrande. Ett yrke. Ett zoo. Ett år. Ett ägg. Ett ämne. Ett äpple. Ett ärende. Ett öga. Ett öra.